Känns det avkopplande för dig att vara i naturen, vid havet eller i skogen? Att vara ute i naturen kan hjälpa om du känner dig stressad eller spänd. Natur finns runt omkring oss. Den bjuder på avkoppling och dessutom är den gratis. För många är det självklart att vi mår bra av att vara ute i naturen. Men också forskning visar att naturvistelser har en lugnande och läkande effekt. Stressnivån sjunker redan efter några minuter utomhus. Vill du veta mera? Gå in på delunkt.fi.